Bengt Eliasson, riksdagsledamot för Liberalerna. Du, hur viktigt är det att man synliggör paraidrotten genom ett sånt här evenemang? Fantastiskt viktigt. Jag har reagerat rätt kraftfullt de senaste veckorna nu när vi hör lag efter lag presenteras om vinter-OS-lagen som nu åker till Pyongyang i dagarna här. Men inte ett ljud om vem som tagits ut och får tävla i parasport. Tycker det är bedrövligt. Det här är en otroligt viktig kväll. Vad kan man då göra för att öka synligheten mer än att ha en parasportgala? Detta är ju ett steg. Det finns många andra steg där vi blir duktiga och hela tiden frågar journalisterna varför presenterar ni inte de här lagen? Det här är ju framgångar och svenska guldmedaljer som kommer regna över oss. Och prestationer långt utöver det vanliga. Så att, men det är med en stolthet vi ska driva de här frågorna. Är det något speciellt som du ser fram emot lite extra ikväll? Ikväll? Framförallt så är det ju pristagarna. Alltså jag är så spänd att se vem som blir bästa lag och vem som blir årets idrottare. Alltså det är lite pirrigt att gå in på den här galan, kan jag säga. Då önskar vi en trevlig kväll. Tack så hemskt mycket.